Jag är doktorand inom människa-datorinteraktion och fokuserar på digitalisering och arbetsmiljö. Det som egentligen då kan kallas för digital arbetsmiljö i en svensk kontext. Det som särskilt intresserar mig är arbetets kvalitet. När det gäller AI och arbete så har ju diskussionen länge handlat om de kvantitativa effekterna, på hur många arbeten som försvinner. Men det har ju funnits en diskussion om, om kvaliteten, hur själva arbetet påverkas. Och jag tycker väl att Det har varit ganska uppenbart att det har utvecklat sig en, en berättelse som handlar om att det är bra, bättre, bäst. Det är bra när AI tar över de, de moderna, trista uppgifterna som att jaga ogräs. Det är ändå bättre när människor får, får göra det de är bäst på, de emotionella och kreativa sakerna, och det är allra bäst när människa och dator springer tillsammans. I mitt bidrag till den här boken så försöker jag problematisera eller möjligen nyansera den här diskussionen lite grann. Det var lite roligt att höra jurister säga när man målar med bred pensel. Jag målar med väldigt bred pensel. En piassavakvast kanske, men det är en Jag ska också försöka knyta an lite till den här juridiska diskussionen, men inte så mycket. Mitt bidrag heter alltså Hur hamnar vi i skuggan av en AI? Och lite grann handlar det här om en, en diskussion som finns i forskningen om att vi sätter väldigt mycket fokus på AI och kanske glömmer bort människorna runt omkring. Och det är inte minst då i, i arbetslivet. Eh, och en Oj, titta här, här byter man plattform. Det goda arbetet är en utgångspunkt i mycket av, av vår forskning kring det här. På, på ny svenska så heter det employee engagement eller employee experience. Men det är någonting som har funnits med oss rätt länge och det handlar ju om att, att arbetet ska vara varierande, man ska kunna utveckla sin kompetens, man ska ta sig tillvara. Uh, Tage Danielsson uttrycker det här ju väldigt väl, nu närmar vi oss hans tid här också. Det, är en, det väl utfört arbete är en, ger en inre tillfredsställelse och är en grund på vilket samhället vilar. Så vi vill ju ha, ta tillvara på detta värde. Uh, en aspekt här är ju det som kallas då osynligt arbete. Eller inte kallas osynligt arbete, utan vi ser väldigt mycket att arbete osynliggörs. Det, inom forskningen så finns ett begrepp som kallas för heteromation som är ett neologism där man har... Innan så fanns automation som innebär att man lämnar bort arbetsuppgifterna. Heteromation är ett sätt att beskriva den nya situationen där vi har IT-system som behöver, är beroende av människor. Men IT-systemet är det som hamnar i fokus. Men människorna måste så att säga komma in och körla. Ett väldigt banalt exempel är en städrobot, dammsugarrobot som får runt hemma, som automatiserar. Men det finns också att vi måste plocka undan, vi måste möblera om annorlunda. Och allt det här räknas liksom bort, det blir osynligt. Men det har automatiserat våra processer. Och samma sak kan man se händer från de stora exemplen med artificiell artificiell intelligens, där vi lägger människor bakom KPI, vilket används ofta, för inte minst i startup-scenen, där det går snabbare att koppla in lågbetalda människor i tredje världen som löser uppgifterna, och sen möjligen, om det bär sig, så programmerar man ovanpå det. Men det finns också andra exempel där vi har helt automatiserade fabriker som egentligen har en massa människor, men det blir liksom Tekniken som får fokus. Lustigt nog så är det så här att samtidigt så har vi en tendens då där arbetet blir väldigt genomlyst. Där allt större del av det vi gör är ju att generera data. Och det blir väldigt tydligt här. Alltså det går ifrån rekryteringsprocesser över ledningsprocesser där vi rejtar varann eller andra får rata åt oss så att vi inte behöver ha våra chefer längre över till att vi fångar sociala data om vi, vilka kollegor vi möter oftast och vilka grupper vi borde ingå i, vem vi borde avskeda för att den är ineffektiv. I synnerhet i väldigt stora så blir firmor. Man kan ju fråga sig hur många arbetsbeskrivningar eller platsannonser så fin, finns den uppgiften att generera big data som är inskriven i vad det ska göra. Men det är kanske där vi har värdeskapandet idag. Så Så vi har både det här osynliggörandet och synliggörandet samtidigt. Uh, Sen finns det förstås det som jag har sett många gånger. Man möttes av den här fina Furhat-roboten, att vi har en förmänskligad teknik. Och det rör sig hela vägen ifrån från att vi försöker skapa apparater som ser ut som människor på olika sätt. Vi har en diskussion om det här med röst som blir allt mer mänsklig och svår, svårbegrippet Om den är en människa eller en system jag pratar med över till de här rättsliga människorna då, eller digitala personerna. När blir det en person eller är det en, är min chef? ett AI. Och Vad innebär det när en person kan slås av och på med en knapp? Och Det här är det många som pekar på att ju mer rättigheter vi tillskriver maskiner så är det faktiskt lite grann kanske som korresponderande kärl att vi urholkar samtidigt vad det är att vara människa när vi tillskriver systemen mera rättigheter. Och det här är en aspekt som man kanske inte nog kan understryka. Och det, I synnerhet så hänger det här ihop med att det här är ett ganska komplext samspel där vi både kan se en uppluckring av arbete, alltså en värdeskapande aktivitet, som inte längre är instängt i de här åtta timmarna per dag, utan det sträcker sig ut över dygnets 24 timmar. Både genom att vi, vi jobbar hemifrån, men också att saker vi gör hemifrån fångas som data med våra IoT-system och liknande. Uh, våra företag luckras upp med plattformsekonomier och vi vet inte längre vem som egentligen är arbetsgivare. Eller någonting. Uh, och anställningsrollerna blir också mer oklara. Och det här gör ju i sin tur att uh, våra policyverktyg trubbas av vilket egentligen är då min, min lilla sammanfattning på, på den här ganska högtravande diskussionen. Att uh, AI påverkar både arbetet som praktik, vilket vi ju ganska lätt kan se uh, men det påverkar också arbetet som koncept. Och när arbetet som koncept påverkas så påverkas själva grunden för vår policy. Alltså, hur ska vi komma åt till exempel en god arbetsmiljö om vi inte har en arbetsgivare, en anställd och ett tydligt arbete längre? Det, det luckras upp väldigt snabbt. Och där måste vi liksom se till att policydiskussionen följer med. Nu börjar det närma sig mingel, men jag tror att det är någon punkt kvar. Så, tack.